välkomna till oss. Till mig och David och våran kanal. Den här filmen som blir våran 6:e film om Grekland eller resan till Grekland. Och i den här filmen så kör vi över till Peloponnesos och jag ska berätta lite mer både om bron och lite grann om resan och den delen av Peloponnesos som vi nu har valt att börja resan på. Och men sen lovade jag ju förra filmen att ni skulle få veta vilka är de i den vita bilen. Och varför är det så märkvärdigt? Ja, det kan man ju undra. Men ni ska få höra, vi ska berätta lite grann om det. Så häng med oss! Ja, men alltså vi har ju rest mycket och vi har rest mycket med våran VW-buss. Men vi har aldrig rest med någon annan. Och det kan man ju undra liksom, varför det då? Ja, det har bara varit så att vi gillar att åka själv. Och man träffar fantastiskt mycket trevliga människor efter vägen. Vi har ibland kanske någon dag eller sådär träffat någon och rest ihop någon dag. Men aldrig planerat en resa ihop. De enda gånger som jag kan liksom komma på så här nu, det är när vi till exempel i Afrika så var det av säkerhetsskäl på bland annat mellan Etiopien och Kenya som man inte skulle åka själv. Och där hade vi sällskap då med ett par från Holland. Som vi då träffade som också var ute som oss och ville ha ressällskap. Annars har vi åkt själv. Och ni vet det där med att resa med någon annan, det är kanske inte är så lätt. Alltså man har olika rutiner, man har olika vanor, man vill titta på olika saker. Man kör olika fort. Och de här sakerna som kanske man inte tänker skulle bli några problem kan bli det. Så, men den här gången förstår ni, så gjorde vi något som vi faktiskt inte har gjort förut. Ja men David, hur kom det sig nu att vi valde att åka ihop med din bror och hans fru? Ja, jag vet det. Alltså, vi har ju pratat under en lång tid. Men det har pratat flera gånger att om vi skulle följas åt faktiskt. Nu slängde jag fram det. I höstas var det väl kanske. Ja, sen var det väl nu under våren när vi hade bestämt att vi ska åka som vi skickade ett sms. Mm. Och det tände de på. Ja, alltså vi skickade smset och de ringde samma kväll tror jag. Ja. Och tände på det här. Alltså kände du aldrig något så här, hur ska det här gå? Jag är kanske den som är lite mer sådär flexibel och kan... Jag är väl jätteflexibel. Jo, ibland. Det är sant. Men du tvekade aldrig. Du var den som i det här fallet faktiskt var ganska övertygad. Det här blir bra. Kanske då för att det var hans bror. Jag vet inte. Men... Ja, för att man känner ju varann. Tror man i alla fall. Ja, vi trodde det. Ja. Men vi har ju... De bor i Malmö och vi bor här uppe i Jämtland. Det var ju... Ja, men alltså vi började att planera. Och vi har ju varit i Grekland förut så vi hade ju en viss liksom förkunskap kanske just när det gäller det landet och så. Så vi började planera och nu ska ni få se. Vi har åkt ihop nu. Ja, dryga 2 veckor. Och ja, hur tror ni det här kommer att gå? Hittills, ja, inget att klaga på, men
Vad säger vi? Hur kommer fortsättningen att bli? Ni ska få se det. För att ta sig från det grekiska fastlandet ut på Peloponnesoshalvön så är det färja som har gällt. En färja som tar 45 minuter. Och den finns fortfarande och den åkte vi den här gången. Men det som är lite speciellt är ju den här bron man har byggt. Bron är alltså 2,8 kilometer lång och den förbinder då fastlandet och Peloponnesos över Korintviken. Bron kallas snedkabelbro och är en av världens längsta. Och den består av 5 spann och 4 pyloner. Man anser den som ett tekniskt mästerverk på grund av de lösningar som gör att den här bron ska klara av jordbävningar, tsunamis och andra tillstånd i de här vattnen. Vi vet ju att det är mycket jordbävningar här bland annat. Och bron var färdig 2004. Strax innan sommarolympiska spelen i Aten skulle börja, så att den olympiska elden, den transporterade man över bron och det var bara några dagar efter bron hade invigts. Vi kommer i land och vi planerar för fortsättningen av resan. Vi åker igenom Patra som är en av de större städerna som finns i Grekland. Vi älskar inte storstäder och det kanske ni har hört förut. Och det gör att vi bara passerar Patra. Patra är ingen stad som är känd för något väldigt speciellt. Det är en storstad och den har ett strategiskt läge och den har sin hamn och många båtar som går ut där till de olika öarna runt omkring. Ibland vet man inte om de har parkerat eller om de ska köra. Bussen trodde vi faktiskt hade parkerat. Oj. Sen har den också ett par karnevaler. Och det här är inget som jag har varit på eller så, men jag har läst information om stan. Men vi passerar Patras och vi fortsätter söderut mot en plats som vi har tillsammans med Björn och Bitte prickat in att där ska vi sova i natt. Alltså jag skulle inte vilja vara han som jobbade här med att måla trottoarkanterna. Vad är det han gjorde? Ja. Tycker det känns lite riskabelt även om man hade satt ut 2 koner där. Det är en lång sträcka genom Patras innan man är ute om man väljer att åka den här vägen. Vi åker en liten väg nu och här var det mycket odlingar. Jordgubbar var det där. De var röda. Man märker att det är siesta just nu för det är inte många ute.
vi sa att vi åker hit och tittar hur det ser ut. Och så får vi se om vi stannar. Men nu säger vi kanske om vägen är så här och klockan är eftermiddag och vi ska äta, så ja, det ska mycket till om vi inte stannar, om man säger så. Nu har vi kommit ner här till havet och vi ser att det är fullt med hotell och jag vet inte vad. Vi liksom hänger på bara, för jag lyckades köra slut på min mobil, så vi har inte någon karta utan vi får lita på bilen framför oss. Här ligger restaurangen då, som vi har läst om. Som på helgerna är väldigt populär, bland annat åker grekerna ner här och äter. Fantastisk mat. Men nu är det inte öppet. Det är en kille här och klipper gräset. Annars är det helt tomt. Vi måste gå ner till stranden och titta på vattnet. Vattnet ser likadant ut. Vattnet. Det här har vi en flod över. Ja, vi kommer inte längre än så här. Åh, vilken härlig sand. Fantastiskt. Eftersom restaurangen var stängd så valde vi att åka ner och ställa oss på en parkering som var närmare stranden. Ja. Det gäller att hålla hemmet rent. David diskar och Björn gör någon sorts tvätt av sin bil. Tvättar du hela bilen? Vi har sovit gott här vid stranden och regnet som skulle komma har vi inte sett än. Men jag tänkte visa hur mörkt det är bort på himlen här. Någonstans bland molnen där eller bland så ligger Kefalonia. Och där ser ni kanske något. Det är Zakynthos. En fantastisk strand här. Så långt ögat når. Men idag är det inget badväder. Vi åker vidare idag. Och som vi har planerat så blir det bara en liten kort sträcka för att vi har behov av att tvätta kläder. Vi har behov av wifi. Vi har filmat och vi har mycket kod vi vill ladda ner. Så David och jag kommer att göra ett stopp
på en camping som ligger lite längre ner. Vi får se vem som är öppen och lite hur det ser ut. Men det är våran plan för idag. Här har vi stått bra i lä från den här sanddynen. Så vi har bara hört lite vågskvalp. Ja, Björn och Bitte valde att inte följa med oss. Idag blev det inte mer än 3 mil. Men det hade vi liksom tänkt ut innan. Nu har vi bestämt oss för att stanna här i natt och kanske en natt till. Vi är lite så nostalgiska för vi har faktiskt varit här förut. 2018 var vi här och vi har varit på campingen bredvid också. Redan 2004 när vi åkte första gången hit. Men idag är halva campingen öppen och under lågsäsong har de öppet en liten bit. Sen har de öppet hela camping med restaurang och allt från 1 maj. Men jättetrevlig ägare och ska bli sol imorgon säger han. Vi har fått tvätta och men ganska bra pris. 3 euro för en tvätt. Och vi har lyckats pruta till oss ett bra pris för campingen också. Jag måste bara visa här, det är ju så fina blommor här. De tog jag med mig hem när vi var här sist och satte dem i några krukor. Och fick några blommor, men absolut inte så här stora och fina som de här är. Men i alla fall blommade de. Så här ska vi greja. Vi tvättar, vi surfar, jag ska göra film. David ska greja lite grann och laga några saker på bussen. Inga jättefarliga saker som gått sönder, bara ett USB-uttag som la av. Alltså det gick på 5 minuter så har han fixat det här USB-uttaget som har krånglat för oss. Bra! Nu har vi ett USB-uttag till. 2 till, jättebra. David gör en, kallas det kattvätt på bussen. I och med att vi har stått vid vatten så är det så, eller vid saltvatten så blir det så mycket salt på bilen. Så han tycker att den behövde en liten rengöring. Det passade ju bra här. Måste berätta här, vi fick en granne här och hon har ju som oss en gammal VW-buss. Och nu kom hon med de här 2 fina bakelser av något slag. Det var så här att när hon kom så stod en stor husbil här och han tyckte att hon parkerade för nära och de blev lite osams och då öppnade jag dörren och sa till henne kom och ställ dig bredvid oss istället. Och då sa hon nej, jag flyttar längre bort, så långt bort jag kan från den här mannen. Sen blev det lite diskussioner mellan andra. Nu har han åkt och vi har pratat med henne och hon berättade att hon har kört, hon var jättetrött, imorgon är det hennes födelsedag och hon har varit och ätit mat och nu kommer med de här bakelserna till oss. Och jag sa, det är du som har födelsedag. I shouldn't have told you that, sa hon då. Men då sa hon, ni får det här för att ni är så snälla.
Va? Det var väl gulligt, Ja, David? men, oj. Oj, så fint. Har du visat? Ja, jag har filmat dem. Så imorgon blir det till förmiddagskaffet. Ja. Och så ska vi kanske överraska henne. Jag har en liten burk med kryddor. Om hon gillar kryddor ska hon få det på sin födelsedag. Eller hur? Ja, det blir bra. tycker jag. Kul! Hur smakar det? Gott. Vi äter alltså italienskt bakverk i Grekland. Som vi fick av våran granne som fyllde 61 år här idag. Bor i den bussen. Så nu ska jag också smaka. Gott förmiddagsfika. Tack. Ja. Hon sa nyss att jag måste klara det här själv för att jag reser ju själv. Men David gick ändå dit för att se om han kunde hjälpa henne. Det får väl vara hans födelsedagspresent till henne. Och sen har hon fått en burk med rödpeppar, berberi, och hon blev jätteglad för det. För de tycker om kryddad mat och hennes man älskar det. No, I don't need it, but I think I don't have it since Austria, you know. Vad är vänskap egentligen? Ja, en definition det är att det är en nära relation mellan två eller flera personer som bryr sig om varann. Det bygger på förtroende, ärlighet, ömsesidig respekt och gemensamma intressen och erfarenheter. Och lite så var det jag kände när vi träffade Doris. Vi hade något gemensamt. Och en vänskap uppstod. Och ja, vi har bytt adresser och man vet inte, vi kanske ses en dag igen. Ja, vänskap kan uppstå även på en camping i Grekland. Visst är det fint?